Och ett verk är det som är grundstenen i upphovsrätten. Det som inte är en idé, en princip eller fakta, utan någonting som du har skapat, du har tillämpat, du har gjort ett skriftligt arbete eller ett konstnärligt verk, någonting som är unikt, någonting som inte kan replikeras automatiskt av någon annan. Det kan räknas som ett verk, för det har överstigit verkshöjden, kallas det. Och då du har gjort det här, då du har ett verk, så då kan vi tillämpa upphovsrätten på det.